Linköping. Matej Jendrisak. Här är Jendrisak då. Mot Haldema. Ganska högt tempo på Jendrisak. Och han lurar Haldeman elegant. Väntar ut schweizaren. Innan han gör sitt drag. Matej Jendrisak. Sätter Linköpings första straff. Tre mål i matchen. Ska han lyckas på straff också. Mot Andreas Blom. Tim Andersson Karlsson. Men Andreas Blom stänger till och fixar det här för Linköping. Mm. Andreas Blom är den som ser till så att